När The Ark fick en inbjudan till Harry Kane så trodde vi ju först att vi skulle få en sån här makeover. Vi hade ju sett vad han hade gjort med Christer Sjögren och den här blixten på kinden. Wow, vilken total förvandling. Ja, så vi var beredda på allt. Till och med var husband i På spåret. Men Hurricane har en helt annan idé. Det finns inget bättre än band som ska splittras. Tänk på hypen alltså. Populariteten går i topp. Skivförsäljning bara... Så vi ska alltså pensionera oss? Ja, precis. Börja använda rabattkuponger. Spionera på grannarna. Skriva insändare. Klaga på sketcher med permobiler. Såna grejer. Effektivaste sättet är alltså att få slut på ett rockband är att någon dör. Det är mest spektakulära, alltså det finns ingenting som är så jävla rock'n'roll som det. Vem är det som ska dö? Jag vet inte. Det känns lite gjort. Det där att dö. Alla gör ju det. Okej. Okay. Fuck it. Det finns en annan metod. Jocke Ono-metoden alltså. Man tar in en brud och tar in henne i studion, låter henne hänga där och förpesta tillvaron. Kan få låna en brud av mig. Vanilla, Mr. Rain, Sister Jane och Loretta Payne. Man kan väl säga så här, Harry har definitivt vad som krävs för att bli Italiens premiärminister. Jag tror inte den metoden är så bra för oss. Men man kanske skulle kunna prova en liten stund bara. Jens, skärp dig. Finns det inget annat sätt? Och då kom Harry med en briljant idé. Det är ett storslaget avsked till alla fans, va? Malmö, Melodifestivalen, fjärde deltävlingen. Men det är genialiskt. Okej, börja med en fysträning. Fysträning? Vadå för fysträning?